Så fåglar är fan fula alltså. Utan näbb eller Ja. och vingar och ben och Sjukt allting att man kunnat tillverka, eller på att säga, men det är ju annat. Ja, konstiga alltså det är grejer. jättekonstigt hur djuren kan bli som de blir. Allt sånt har ju blivit för att typ såhär, massa noshörning paras med en annan idiot, så blir det något konstigt typ. Det skulle vara coolt om en typ en fågel kunde para sig med typ en zebra eller något. Varför skulle inte det kunna gå för? Ja, men det gör det väl. Fast förmodligen skulle zebran snabbt Döda döda fågeln. fågeln. Ja, det var kanske lite så orimligt för Ja, fåglar. typ en Vad säger zebra och noshörning och sånt där. Ja, men det kan ju, det gör ju för fan. Ja, men Det blir ju då blir de inte befruktade då för alltså alltså. va? Nej, men det verkar Fan, jättekonstigt. tänk såhär, vi påstår på en ko och så måste man föda ut en kossa liksom. Fan vad häftigt. Det skulle Vi vara borde ascoolt. testa. Jag ska googla för det sen.